Så där står vi här med Niklas Hart här efter matchen mot Bofors. Förlust här 3-2. Du satte första målet idag och är första man ut här för vår Redox TV här på officiella hemsidan. Vad säger du om matchen idag? Ja, vi är inte riktigt redo från början och sen sätter de dit 2 först och liksom, plötsligt står vi där då det är 2-0 liksom. Så först där börjar vi spela och liksom, ja, tända till och då gör vi också 2 mål på slutet där först och spelar riktigt bra. Och liksom, ja, tända till och sen i andra spelar vi också riktigt bra, men vi ser inte dit någon puck, vi gör ingen mål. Jag tycker vi gör mycket rätt, nästan allt, men det enda vi många där sätter dit puckarna. Och liksom, jag har också själv 2-3 chanser till var jag måste göra mål och det är många andra som också måste göra mål. Så om vi sätter dit liksom 1 eller 2 så matchen är avgjord och så får vi 3 poäng, men det är liksom, vi är inte vassa nog. Det är det som liksom, det är så det känns just nu. Men annars så tycker vi spelar bra, vi måste ta med oss de positiva grejerna och till nästa match på lördag och liksom, vi har ett bra spel och måste vi vara redo från början och om det är vi som gör liksom första och andra målet, då blir det också lättare istället för att vi ska liksom, vakna till och kriga. Så vi gör många bra saker, men vi måste sätta dit den alltså. Vad tycker du om din egen insats? Jag tycker att du är de bättre för oss där ute idag. Ja, jag tycker det känns bra i kedjan, men som jag sa, alltså, vi skapar mycket och så måste vi också sätta dit chanserna och liksom, det är vi därför liksom, att göra mål och vi gör 2 mål idag, men det räcker inte helt. Jag tycker inte det räcker. Vi får se till att liksom sätta dit chanserna, men annars så tycker vi gör mycket positivt och det är det vi får ta med oss. Vad ska man göra bättre här då mer? Alltså, det är målen som saknas här för att det ska bli 3 poäng. Det är dum fråga, men vad ska man göra för att göra mål? Ja, men liksom, det börjar på träning liksom, om man kommer dit 1-0 och liksom trycker dit den, även om det är liksom på uppvärmningar, så vill man sätta dit den så tar man med det till match, men liksom ibland så studsar den inte med liksom mer, så det får man ju också ta, men man får inte bara ge upp, man får liksom kriga på igen och igen och så någon gång måste det släppa, eller vad man säger. Hoppas på vinst mot Västerås. Ja, definitivt. Vi har bra chans och vi går dit för att vinna, det gör vi alla matcher, så det kommer att bli bra, det är övertygad om vi liksom tar de positiva grejerna med och sätter dit puckarna. För vi vinner ingen match om vi bara gör 2 mål eller 3 mål var match. Och vilka är de här positiva grejerna då, tycker du? Ja, men alltså vi skapar ju lägen hela tiden och liksom, vi snurrar i där zon, vi spelar mycket i där zon och det är det som jag tycker på vi måste ta med, så att helt enkelt vi ska se det dit, det är svårt att säga, men man får bara tro på sig själv och på laget och det man gör rätt, så man får inte gå i panik för liksom, att det inte går vårt väg och vi torskar en match, så vi får fortsätta och köra på, så kommer det bli bra. Det blir 3 poäng för Västerås. Ja, det gör det. Tack så mycket. Tack för